Avsnitt 18 av En nyckfull kvinna del 1 Den obunna flickan. Detta är en librivox inspelning Alla librivox inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra gå in på LibriVox.org. Inläsning Lars Rolander. En nyckfull kvinna del 1 av Emilie flygare Kalén. avsnitt 18, 24 kapitlet En morgonscen. Med samlat mod och stadgat beslut, nämligen så stadgat som Edits beslut plägade vara, till dess en ny vind kom och förde den med sig, gick hon följande morgon ned i sällskapsrummet. Hon hoppades träffa greven ensam, och så blev det även, Till nu på en tid hade han alltid varit den förste där, och som morgonstunden hörde till Olgas lästimmar och farbror Jannes strövtimma, hände ej sällan att greven och Edit liksom nu befann sig på tumman hand med en djupt nästan ödmjuk bugning hälsade greven sina unga drömmars ängel, varefter han framtvingade den brukliga frågan Har fröken haft roligt borta? Nej, icke det ringaste, min bästa greve, svarade hon med en öppen förtrolighet. Man är trött vid sällskapslivet, och kan man väl också tänka sig något mera trivialt? Jag har så liten erfarenhet av att jag är en dålig domare. Min mesta tid, även då jag vistades ut i världen, har jag levat ensam eller i sällskap med odödliga mästares konstverk. Detta liv har åtminstone haft intresse? Ja, mycket, men det var också stundom förfärligt. Försök, greve Hermann, att lämna det mörka i bakgrunden. Om jag är misstagen mig, är det en plikt att söka bringa ljus bland skuggorna. Jag begär icke bättre, svarade han med darrande röst. Jag anropar oupphörligt himlen om denna stråle som ska förjaga de sista nattliga dimmorna i min själ. Men o oh Gud, ska jag väl bönhöras? Helt säkert, svarade Edith med en ton av ljuvlig mildhet och hennes öga, blixtrande och tårat på samma gång, lovade ej mindre. Heligt var ro för en brinnande otålighet, men den blyge svärmaren som i sin vördnadsfulla dyrkan icke ens drömde om att redan stå vid målet för sina heligaste önskningar kunde ej drivas fram så fort som hon ville. Vad ville hon då? Ingenting annat än kallas grevens trolovade innan någon hunnit inträda i rummet. Åh, min fröken! Vilket högsint ädelmod att väcka hoppet hos en man så fattig på hopp. Jag, åh, oh, min Gud, han blir då aldrig färdig. Dessa ord frammumlades i Edits sinne medan hon otåligt ryckte i tofsarna på sin klänningskodång. Jag är så lycklig av att veta det jag har vunnit ert deltagande. Har ej greve Hermann varit övertygad därom en idag? Jo, till en del, men jag vet inte varför jag så som nu vågar tro på denna sällhet. Ja, varför icke? Så lyder det högt uttalade svaret, det tysta. Den människan gör mig förtvivlad. Kanske är det ändå lätt nog förklarat, en person med så få resurser som jag, med ett så olyckligt öde, ty är det ej sant, tillhör han med en outsäglig böjning i rösten fröken känner ju min olycka. Det är just denna, denna i synnerhet, som fästat mitt varma intresse, men det passar Mohenda, icke att jag med sådan frihet. Ah, jag besvär er, avbryt dig, sa han bönfallande. Hur outsägligt brinnande har jag i min längtan varit efter den stund, då fröken Edit Mohenda, skulle värdigast tala med mig om detta öde. Nåväl, herr greve, i detta mystiska och beklagansvärda förhållande ligger något som... som... hans ögon vore och fästade vid hennes läppar. Lika mycket, tänkte hon i vild vi måste komma till slut, som mäktigt tjusar mig. Med en åtbörd av förskräckelse ryggade han först tillbaka. Om hans fasor tjusade henne, hur skulle hon då fördriva dem? Han suckade djupt, nalkades åter och såg henne in i ögonen med en blick som kunnat röra till tårar. Edith kände ock och en hemlig blygsel sa henne att hon aldrig handlat mer lättsinnigt, mera självist, mer oädelt än i denna stund. Greven missförstod mig fullkomligt. Jag... Eh, ursäkta ingenting för mig. Det är mig fullkomligt nog att veta det fröken ej menade det så som orden föllo. Edith kvävde en suck. Hur undransvärda, återtog han efter ett ögonblicks tystnad, är ej alla dessa brytningar, som bildar vår egentliga tillvaro. Igår lyste ingen vänlig stjärna på min himmel, idag åter. O, oh, om fröken Edith visste, hur jag stundom drömmer, hur jag uppgör nya levnadsplaner, där en skönare sol än den som lyser över jorden giver värme och liv åt mina nyfödda skapelser, men jag ska aldrig ha var mod att i verkligheten klappa på paradisets port. Därför, tänkte Edith nu, då steg hördes i förmaket, förlorade du också tillfället till inträde dit. Vem vet vad jag ska svara imorgon eller övermorgon, jag vet det åtminstone icke. Nå, god morgon, min du, ljöd farbror vänliga röst. Redan i ordning och blomstrande som en ros. God morgon, herr greve. Gudskelov för hälsan. Den har icke sett bättre ut allt sedan greven kom till Dagby. Den har aldrig under hela min levnad varit bättre, svarade greven med ett ansikte strålande av sällhet, av förhoppningar, till så som idag hade hans härskarinna icke förvisat sig. Sådant är kärt och roligt att höra. Men var har du gjort av din körsvän, ditt? Han lär inte syns till sedan... Va, inte syns till? utbrast Edith, och en flammande sky drog över hennes kinder. Det är ju omöjligt! Omöjligt eller inte finns han varken i smedjan, på sina rum eller någonstädes på gården. Då har han troligen hållit till i gästfriheten på Glanberg, ty går afton kuskade han orthens hem. Och lämnade dig fint för våg? Sådan oartig sälle! Det där känner jag icke igen av honom. Vad ska man säga, kära farbror? skämtade Edith, medan hennes hjärta nästan stannade av häpnad. Repressalier har ju brukat så länge världen stått. Vad för repressalier? Jag hade den lilla näsvisheten att vägra stå fadder emot bruksförvaltaren igår, vilket likväl i hela sällskapets beräkning och värdfolkets i synnerhet syntes oundvikligt, emedan de personer som skulle stått emot herr Helmer och mig Bägge genom sjukdom hindrades att uppfylla sina förbindelser. Åh, nu skämtar du, jag vill icke tänka att du skulle ägt mod eller vilja att så såra en människa. Nej, det kunde du icke. Nå, bevars, så viktigt farbror Tager saken. Jag lämnade honom i alla fall icke utan resurs att ersätta förlusten, ty jag hade den rådigheten att föreslå husmamsellen, och hon tackade mig nog i sitt hjärta. Nå, jag kan säga barn, att detta var en ful överraskning för mig. Du ville då hämnas för det att han i somras när, goda söta farbror, ej ett ord om denna omätliga sak. Kan någon tro, att jag skulle ens minnas det där? Greven, som med tyst uppmärksamhet följt detta lilla samtal, var just sysselsatt att söka reda det intryck han därav ärfår. Det var åtminstone icke gift, då rodinan inträdde och fick sin del av nyheterna. Detta hade jag önskat du låtit bli, sa hon med kort och butter röst, ty hur du visst icke har ringaste del i hans avresa, avresa, utropade Edith. — ja, avresa, så kan denna plumphet, annorlunda lär en sådan nytt ej bli benämd, få så mycket mera del i hans återkomst. Ty vi kunde så alltså gott tillstå att det är synnerligen behagligt att vistas i hus, där en av medlemmarna ständigt gör sig ett nöje av att reta och förolämpa den person, som själv aldrig förolämpar någon. Men vart har han då tagit vägen? frågade farbror. Han har rest i natt. I natt? Ja, se här en biljett, som jag erhöll i dag morse. Farbror, till vilken den överräcktes, tog emot den och läste högt. Biljetten innehöll följande i största brottskande skrivna rader. Vördade fru! Vid min hemkomst för en timme sedan möttes jag av ett brev från min mor. Detta brev innehöll ett förfärligt slag. Det sista, det bittraste av alla, det enda för vilket jag saknar både mod och styrka. Min mor nalkas sitt slut. När hon är borta står jag fullkomligt ensam. I denna stund är min själ så djupt nedstämd, att jag behöver påräkna hennes nåds hela överseende med min hastiga avresa. Det är mig omöjligt att avvakta morgonen. Jag giver emellertid alla nödiga föreskrifter till bokhållaren och verkmästaren och ska ha äran underrätta om tiden för min återkomst. Ödmjukligen, Helmer. Med bleka kinder och självande läppar hade Edit avhört dessa ord, sprungna ur Helmers hjärta. Han hade väl dock ett hjärta, denne man. Det sista, det bittraste slaget, det enda som han saknar mod och styrka att bära, upprepade hon i sin själ. Det återstod ännu. Ja, han har träffats av många och i det hus dit han tog sin tillflykt och han ej mera ägde ett hem som han kunde kalla sitt, blev han kränkt av det tanklösaste lättsinne blev han nedsatt, sårad, pinad och det av den som likväl i denna stund ville giva sitt liv för att äga den rättigheten att trösta honom, att kunna säga, du är ej alldeles ensam. Vad är ljuvt, sa greve Hermann i det han sakta nalkades Edith och med en aldrig förvisad förtroligt förtrolighet lutade sig ned mot henne att få bevittna detta deltagande som så vältaligt bevisar att fröken Edith är tusen gånger bättre än hon själv vill se sig. Edith vände sig om och liksom hon bränt sig på glöden i grevens ögon ilade hon häftigt ut. Dessförinnan mötte han likväl en blick vilken isade honom istället, till den hade frost nog att sopa bort alla de blommor som under den sista halvtimmen skjutit upp omkring honom. Edith visade sig under loppet av hela denna dag och hon var ej i lynne att fråga efter vad färg man gav åt hennes frånvaro. Lyckligtvis såg ingen utom mamsell Octavi, som ifall hon vågat skulle haft god lust att följa exemplet, något annat än en vanlig nyck i Ediths osynlighet men på greven föll den så mycket tyngre, som han lika lite var i stånd att utfundera anledningen till det hastiga solljuset som till den hastiga förmörkelsen. Jag hoppas att det inte är någon fara med herr grevens hälsa, sa Nilman, vilken med bekymmer såg hur det blek och nedstämd hans husbonde om aftonen inkom från sällskapsrummet. Nej, jag är icke sjuk, jag känner mig blott något tung i huvudet. Du kan ställa i ordning bordet, jag ska lägga patiens. Och med en häftighet liksom han hoppats svar av själva delfiska oraklet gick han att rådfråga korten om det i morgon skulle lysa en vänligare stjärna över hans himmel än det i afton gjorde. Men Ove, icke blott första, utan även andra och tredje gången, följde sig så motigt som om både sol, måne och stjärnor försvunnit från jorden. Det sa han med en tyst suck. Han sköt tillsammans korten och satt under halva natten i drömmar över morgonens tilldragelse. Slut avsnitt 18, kapitel 24, läst av Lars Rolander. Och därmed slut även på första delen av En nyckfull kvinna, den obunna flickan av Emily Flygare-Carlén. Fortsättning följer i del 2 som har under titeln Festmön. Tack för att du lyssnat och välkommen igen.